Nei, her er det ikke. Tjej och noll på allt. Det är 21. Att det var en vanlig vending. Styckar upp, det ligger glöjer i den vendingen. Det är inte armtag till att bära det. Det är 26. Det är 25 och då väntar du en 5 målsus. Då kan jag det en negativ split, inte problem. Vi stannar oss med det. Det är 22. Det är 24. Så då nu och så den ordentliga avslutning. Det är 26. That's the way, aha. Och 6-22. Skynda avslutning.